startar så skulle jag behöva en plats där två stycken personer kan mötas. Ett café. Stureplan. Ett café på Stureplan. Vad skulle den här pjäsen kunna heta? Längtan i mörker. Längtan i mörker. En dubbel espresso sitter fint. Ja, då säger du det. Alltså, fattar du? Älskar dig, Jenny. Förstår du hur länge jag har väntat på det här? Ja, det förstår jag. Nej, men förstår du? Förstår du hur länge jag har väntat på det här? Nej, slå dig ner nu. Välja. Ja, varsågod. Tack. Jag har något att berätta. Jaha, så är det då. Ja, nu har vi ju träffats en del här och du har träffat mina föräldrar. Ja. Och jag får träffa dina. Sitt och slips upp bakom mig. Ja, men du, är det så lämpligt att de kommer... Du, men du, är det så lämpligt att de kommer hälsa på nu när jag går och flyttar? Varför ska jag sitta på den här stolen? Jag fattar inte. Nej, jag är lite gammaldags. Jag var över till dina föräldrar igen förra helgen och frågade en alldeles speciell fråga och jag fick ett OK. Så flyttade jag ju till Stockholm och jag flyttade in i en lägenhet, vilket är väldigt skönt, samtidigt som jag ibland bara kan känna att jag är lite som en liten fågel som är instängd i en bur. Och då längtar jag jättemycket tillbaks till gården på den skånska sidan. Jag har packat upp mitt gamla Nintendo 8-bitare. Det som vi satt och spelade dagarna i ända, 80-talet. Yes! Alla de gamla spelen. Zelda har vi här. Super Mario. Här. Mario Kart! Ja! Det har vi här. Ja. Nu kör jag. Älskling. Vi har hängt ihop i 3 år. Fantastiska år. Bortsett från det där lilla snedsteget, men det var mitt fel. Och vi har kommit till den punkten i våra liv där mina föräldrar tycker att vi ska slå ihop våra påsar. Så skulle du tänka dig att ta min hand, eller kan jag ta din hand? Du kanske inte sitter och säger det här, men jag väntar sällskap. Vill du beställa nu eller? Nej, alltså det, jag väntar. Anna! Ja? Anna! Ja, jag är inte här. Jag ser ingenting. Alltså Thomas, det här är ju absurt. För det? Skulle du lämna mig stående så här? Det tänkte jag göra, du kan inte hålla på så här, Thomas. Vadå, vi kan väl inte gifta oss för att dina föräldrar tycker att det är dags? Jo, de tycker att du ska skaffa barn. Hon är helt fantastisk. Ja. Alltså, det kan vara inte så intressant för dig, men... Hon har så fantastisk humor. Och så sådana där små skrattgrupper när hon skrattar. Ja. Alltså, jaha. Så det tycker de. Vad gör jag? Det gör man avelskossa då som bara liksom föda massa barn åt dina föräldrar. Det är väl inte okej? Okay? Jag vill väl gifta mig med någon som älskar mig? Men det gör jag ju. Det gör du väl inte?
Kommer du också få spela eller måste du bara stå runt och titta när du spelar som du då? Eftersom det är min pälsång så kunde väl jag få spela. Hur mycket är det? Men du kan göra kröt. Dina jävla kalas är alltså jävla tråkiga. Vi får komma hit och så sitter vi där. Nu ska jag äta tårtan, nu ska jag spela, nu ska jag viska. Det är roligt tror du det är för oss. Ja, vad roligt tror du det är för oss. Du har inget roligt heller. Nej. Är du säker på att man ska beställa? Jag har stark öl för 40. Tack, men jag väntar med det. Ja, då får du säga till om det är något. Vad är det bara liksom kärlek utav stränkastet? Jag frågar dig en sak. Alltså, var jag en dålig stora syster? Ja. Det var helt värdeligt. Jag var så sjukt aggressiv, eller hur? Slog mig varje dag. Nej, inte varje dag. Varannan. Kanske. Någon gång i veckan i alla fall. Någon gång jag blev så jävla förbannad på dig så jag drömde iväg en ketchupflaska. Jag har fortfarande på ett R här i pannan. Förlåt. Jag blev så jävla arg på dig. Jag blev så sjukt jävla arg på det. Kommer du ihåg vad du hade gjort? Jag hade klippt sönder din valklänning. Ja, det hade du gjort. Ja. Jag tycker om det här. Tycker du om det här, jag med? Kanske. Jag är över 30. Min mamma tvingar mig fortfarande komma hit. Ska vi låtsas vara glada att du fyller år varje år? Oj, vad gör du igen? Du har inga riktiga vänner, du fattar det? Det skiter du där. Jag tycker du är tråkig. TV-spel. Det är jävla töntigt. Det är så gammalt. Du blir skit i det här. Vi drar. Hej då. Är det första gången för dig? På biblioteket? Nej, jag har varit här många gånger. Det har varit på biblioteket här istället. Ja! Visst, det är ett plus! Ett plus? Det är ett plus! Det är ett plus! Anna, det är bra att du är hemma. Ta hand om din gamle far. Pappa, ja. Klockan är 2. Jag vill inte att du är uppe och springer. Ja, jag såg ju hela dagarna nu för tiden. Ja. Har du fattat fortfarande, va? Den här stickan har jag kissat på. Minus betyder att man inte är gravid. Ah. Och plus betyder att... Du sitter alltid där med dina grekiska filosofer och går igång på det lite. Jag tänkte komma med ett litet erbjudande. Okej. Hornsgatan 24. 1441. Koden. Hur många trappor?
helvete! Vadå? Det här går inte nu. Det här går inte nu. Jag har precis blivit befordrad. Ja, men... Och så ska vi ju betala av på lägenheten också. Men det gör vi ju tillsammans. Det... Ja, men vad fan, det fattar du att det här inte går. Men du tänkte väl inte behålla det? Nej, men vad fan? Vad är det du säger, Christian? Vad är det du säger? Säg att du skämtar! Säg att du skämtar! Kära församling, vi har träffats här idag för att ta avsked av Anna Jansson.